God morgon. Kommer pappa. Vad har han med sig då? Bh. Han bh med sig. Ja, frukost utomhus. Våra altan. En lilla altan här på våran stuga. 70-talsstuga. Oj, oj, oj. Vilken frukost. Ja, idag ska vi ut med de här två cyklarna och vagnen. Ut och cykla idag. Då ska det bli fint väder. Mamma. Mm. Mm, gott. Hallonjuice. Mm. Så har vi granatäpple i filen. Fint ska det vara. Ja, det är hallonjuice.